Jag vaknade upp med noll pesos i min ficka. Ett kvitto från privé och något nummer till någon flicka. Hon var tight, vad jag kom ihåg. Spelar dock en aning svår. Aldrig gillat Zingis, men hon diggar mig för jag är hård. Aldrig varit någon shaggy. With James, I'll be the nanny. Jag är inte blyg, men